tillbaka här igen. Jag tänkte greja lite med den här, om den nu syns. Crossmoppen här. I alla fall så... Den gick 125 km i timmen när jag var och körde. Det lilla snutten ni såg i förra videon. Och det är jag inte nöjd med. Det är inte bra alls med tanke på vad det är för grejer som sitter på den. Nästan pinsamt. Så jag har funderat, jag har tänkt lite på vad jag ska göra. Och jag har kommit fram till några grejer som vi ska ändra på. Eller ja, det blir väl jag som får ändra på dem. Typiskt. Men jag ska gå igenom så ser ni vad som ska hända. Jag kör med nya kameran nu. Det här är den gamla. Den är lite som den är. Skruven här har plasten gått sönder på. Spelar väl egentligen ingen roll. Den här lilla som man bara ser hur länge man spelar in på, den är jättesprucken. Men det har den varit länge. Det är en bit borta här vars batteriluckan har sitt gångjärn, så luckan ramlar av när man ska ut med batteriet. Det går inte att fälla upp den bara, utan den ramlar av, så får man haka i den varje gång. Men det som fick mig att köpa en ny, det var väl för att linskyddet sprack igen när jag tappade den. Det är inte kamerans fel såklart, men det finns inte i lager någonstans i Sverige. Och jag kan inte hålla på att beställa från Amerika och vänta på såna här grejer. Så då blev det en ny kamera. Och den spelade jag in på 4K när jag var och körde. Men jag har märkt att min dator som jag redigerar med, den klarar inte av 4K när jag redigerar. Jag får typ 1 FPS medan jag redigerar, det är skitjobbigt. Så nu spelar jag in på 1080p istället. Så ska jag kolla på att köpa en ny dator. För det vill jag ändå ha. Det som ska hända är att den här, det är en avgastempmätare. Den ska jag montera. Jag har funderat på var den passar bäst här. Jag kom fram till att om jag sticker in den genom där, så kablarna går där, så kan den sitta här. Det är typ den bästa platsen för den. Utöver den här så ska jag även montera den här mätaren som jag hade. Jag köpte den till den här moppen för många år sedan nu när jag höll på med den. Och här verkar vara bästa stället att sätta den, inte så här långt ut. Jag ska stoppa in den så långt jag får den. Gör något klämfäste runt styret här. Och jag kollade på att sätta den hit, för jag hade såna buntbandsfästen, att bara bunta den runt framgaffeln och prova med det. Och så skulle den få sitta här. Men för det första tycker jag inte riktigt om hur det ser ut, och för det andra så är styret i vägen för den. Jag kan inte se om jag lutar mig lite framåt medan jag kör. Så då vet jag ändå inte vad jag varvar. Så den kommer få bli någonstans här uppe. Det är det jag har kommit fram till nu i alla fall. Så kommer jag nog göra. Så det är 2 saker som ska hända. Och jag har en 90 graders prob. Några skärringskopplingar. Det är 5 mm kopplingar som behövs till det här. Och jag har inte köpt de där dyra för typ 250 spänn på two-stroke, utan det här vanliga till centralsmörjning som jag bara fimpar av baksidan där på gängan. Borrar 5 mm rakt igenom och sen svetsar jag fast dem i pipan. Så att den kommer bli någonstans här kring. Kommer den väl bli. Man tar kolvdiametern gånger 3, så långt avstånd. Vad den blir på den här blir ungefär 150 mm. Så långt ut från kolven ska man mäta. Så, och sen ska man sticka in den till mitten av röret. Så det ska jag göra, men det som jag ska börja med allra först, det är att jag ska ta loss avgasstosen. Och så ska jag se varför det läcker. Jag tror det är ett stort spel där. Det finns ingen tätning. Det finns ingen, ja egentligen, det finns inget spår för någon tätning där överhuvudtaget. Och jag tänkte på att jag ska inte, det är ett temporärt rör som jag bara lånar just nu. Så jag orkar inte göra en stos som är skitbra till det här för ett lånerör. Men sen tänkte jag att jag lånar det, jag hyr det inte. Så då kan jag väl åtminstone hjälpa att göra en bra stos som tack för lånet. Jag har frågat och det är okej i alla fall att stoppa en avgastempmätare i den. Och sen ska jag även ta isär här bak, dra ut stingen och kolla på att sätta in en plugg dit in för att ta ner diametern lite grann. Jag kommer göra några stycken. Och då vill jag även ha avgastempmätaren så att jag vet
vad jag har för avgastemp. Sen vet jag inte om jag ska ställa in tändningen något mer. Det är 2 stycken nu som har sagt åt mig att det verkar som att jag har lite förtändning och den låter tam. Anledningen varför jag kör lite förtändning nu, för det första så vet inte jag vad jag har för typ avgastemp. Jag vill typ play it safe. Det känns bättre så och öka lite mer eftersom. Jag ska börja med avgasdosen så får vi se hur långt vi kommer. Bara av att kolla på den här så känner jag ändå att det smidigaste här för mig, det är att bara göra en ny. Så nu har jag gjort en ritning här. Jag har bara egentligen utgått från den här och ja, jag har utgått från båda två. Jag har tagit det här O-ringspåret och kopierat det bara. Egentligen så är resten från den här. Jag brukar gå in på kullagret.com och kolla vad det finns för olika O-ringar. Och utifrån vad som finns tillgängligt för O-ringar att beställa så designar jag de här grejerna. Så att man inte designar så måste man beställa en O-ring som tar skit länge att komma. Hitta något bit med stålämne som aldrig går åt. Jag vet inte vad det är, jag hoppas det går att svetsa i. Vi märker, det går fort att göra en ny annars. Nu råkar jag göra lite fel här, för jag tänkte göra den här så att den är 3780 där men 38,0 där efter spåren så att man får på den lätt, för det är jobbigt att få på den annars. Så är 38 där. Det är mest för att det inte ska läcka nu tills jag får O-ringarna. Men nu blir det 3780 hela vägen den där. Så jag ska svarva lite längre och så gör jag spåren där, borrar jag och sen sticker jag av den så att den inte blir för lång bara.
Vi ska prova passformen hit i. För att då har jag ju gjort en större här. Man ser att det är ett litet steg där. Så här passar den ju sådär. Och det är medvetet. Sen sista biten. Den snurrar fint där i. Så att det var superbra passform faktiskt. Jag siktar på 36. Det blir alltså det största måttet där. Ja, det verkar vara ganska så acceptabelt. Sen är frågan utvändigt diameter i spåret, hur har det blivit? Ja, det var det jag tyckte. Den såg ut att ha blivit alldeles för stor. 41,90 skulle den vara, men 42,90. Vi får se om det håller tätt, för jag tänker inte göra om det här nu. Men det blev 1 milli för stor. Jag ska kolla snabbt om det finns en O-ring att beställa som passar dit. Om jag gör spåret aningen lite djupare nu. Jag tror att det kommer täta nog bra, även fast jag råkade göra spåret 1 millimeter för stor i diameter. Och nu är det faktiskt mitt eget fordon, så skulle det vara så att det läcker, då får jag lösa det. För jag tänker inte börja om nu med det här. Så vi kör på ändå. Jag ska fasa av lite grann och sen är vi klar i svarven.
En sak som jag märkt som är skillnad, det är att trycker man där på en GoPro, då börjar den spela in. På den här nya kameran måste jag starta kameran och sen måste jag trycka på en annan knapp för att börja spela in. Så nu har jag ju inte tryckt på att spela in. Så att alla de här hålen är borrade i fräsen. Men jag orkar inte vända den åt det här hållet bara för att planförsänka i fräsen nu. Jag har faktiskt köpt såna här planförsänkare. Jag kör inte med pinnfräser bara längre. Och det är första gången jag någonsin använder en sån här nu. Och jag märkte att den går ju inte in i hålet. Men det står M6 på den. Men den är 6,6. Så jag har provat på det här första hålet och det fungerade. Jag antar att det är så det är meningen, att den här lilla tappen här i änden är inte bara en styrning utan den skär upp hålet också så att hålet passar för den. Så att den faktiskt sitter jättebra och styr. Så vi har ett hål kvar att köra ännu. Sen måste vi kapa till den här och sen borde den vara färdig. Bra. Fint. Så här smidigt har det aldrig varit att planförsänka för mig. Sjukt ändå när man köper en planförsänkare att det blir smidigt. Ska jag grada av hålen på den här sidan också, tänkte jag. Så. Skruvhålen har hamnat väldigt nära O-ringspåret nu, men det är nog väldigt lugnt. Jag tror inte det kommer hända någonting. Insåg att de här fjäderhålen är ju spegelvända. Så jag har bara beslutat för att jag fräser bort allting förutom skruvhålen. Det är som 2 öron bara. Och behövs det i framtiden så får man väl svetsa på 2 stycken små öron för fjädrar. Det är ju ganska mycket lättare det än att jag ska stå här och gissa på var de där hålen blir bäst. Så vi gör så. Och se, det här kommer gå att fräsa i. Med det här rundmatningsbordet. Det har ju hänt lite fadäser förut. Så här blev den. Batteriet tog slut i den här kameran och jag har inte någon batteriladdare utan jag måste ju ladda kameran med en kabel. Så jag fräste klart det sista. Ska i med en O-ring och så måste jag skrapa rent lite på cylindern och stoppa dit den här. Nu ska vi kolla på och få dit en prob på avgasröret. Nu har jag provmonterat här. Med nya stosen så sitter röret mycket närmare. Den tar inte i någonstans, den här pipan, så att den sitter bättre bara, tycker jag. Men den sitter inte riktigt tight här ändå. Så att jag tror det kommer läcka här om inte jag sätter en O-ring dit i. Jag vet inte om jag ska vänta att rätt O-ring kommer eller om jag ska ta. Jag har ju O-ringar som är lite för långa. Om jag ska klippa av en sån och bara ha, någonstans blir det ju en skarv i den, men
Men sätter jag lite fett på den så kommer den hålla ihop. Och jag har även mätt från kolven här inne. Ja, ni kanske fattar att den sitter där inne. Från kolven ut till cylinderflänsen, avgasstosflänsen. Om man skruvar bort allting så är det 46 mm. Och då har jag mätt i mitten av porten till kolven med skjutmått. Jag har mätt 3 gånger, jag fick 45,75 ungefär. Jag har räknat att det är 46. För så himla noga är det inte. Kan inte tänka mig. Och kolven är 52 mm. 52 gånger 3 är 156. Minus 46 som är avståndet hit ut. Då får vi kvar 110. Och det är 110 mm. Alltså där. Här ska våran prob sitta till avgastemp-sensorn. Och då kan jag också mäta ganska fort att det är 10 mm där inne. Från flänsen ut till pipan är det 10 mm. Så 100 mm längs med röret. Där hamnar den. Så allt avgasbandage är borta. Och tar jag nu en tumstock, mäter så här 100 mm och bakom den här. Då hamnar vi ganska precis mitt på svetsfogen här. Så det är där jag kommer göra mitt hål. Där väljer vi. Den där platsen blir jättebra tror jag. Då blir den så i vägen den bara kan bli. Nej, men för att hålla in den här proben, så här ser den ut, 90 graders prob. För att hålla in den så har jag en sån här skäringskoppling, och vad den består av, för er som aldrig har sett en sån här, då har man den här själva kopplingen. Det är en kona invändigt. Här är själva skärringen, och det är bara en liten hylsa som är fasad i änden. Sätter man den så, en mutter som kommer trycka på, och vad som händer är att när man har den så här, när man drar åt muttern, då kommer skärringen skära fast i proben här. Och att tänka på här är ju att när den har skurit fast dit så är det inte så bara att få bort den därifrån. Så man drar inte åt den på en sån här prob om man inte är säker på att proben sticker in precis så långt som man vill ha den. Nu har jag gjort så att jag vill inte svetsa fast den här i pipan, utan jag har istället en svetsmutter här. Jag har gjort en snabbt, bara en 16 mm axel och en 8/8 rörgänga invändigt. Och då ser den ut så här. Den här kommer jag svetsa fast i pipan. Och då har jag mätt. Vi har 40,3 mm i diameter på röret här utvändigt. Och om vi ska till mitten så ska alltså från den här ytan till den ytan så ska vi ha 20,15. Då har vi perfekt. Och den sticker nu igenom 20,95. Jag hade bara 18 först, så jag har fått korta ner muttern. Men nu vet jag att det finns nog mycket utstick på den. Så viktigt att kolla. Så, nu har det svalnat och jag har städat.
åt den lite grann. Det är hur mycket som helst. Så, det räcker. Jag ska gå och blåsa ur det här så man får ur. Och de här tätar ju bara på det sättet att den här gängan här är konisk. Så det är därför den inte går in hela vägen för hand. Den tar stopp där. Sist när jag gjorde det hade jag inte rostfri tråd, men nu har jag ju faktiskt köpt rostfri tråd. 0,7 mm. Har jag köpt en rulle på slöjddetaljer. Om jag släpper den här kommer jag spola ut allt nu. Snälla gör inte det. Jaha, okej. Skitsamma, jag vill ändå ha den utvirad. Sådär. Ja men dra åt skog. Att jag inte kunde klura ut det där. Det är som att klippa i en ny rulle svetstråd. Jag vet inte jag egentligen hur jag bör göra. Måndag om jag skulle ha en lång bit och sätta fast där och bara dra som en spiral hela vägen. Så jag kan sätta en liten bit i varje ända i alla fall. Det här borde inte bli dåligt om jag klipper bort den här nu väl? Eller? Nej. Men alltså vad är det som händer här? Jag minns att jag sa till mig själv att när jag bygger nästa rör då kommer jag sätta någon slags bitar, om jag nu tar några plåtbitar och små, jag vet inte, någonting bara sätta längs med så att den inte kan glida tillbaka från bellin. Särskilt om det är överliggande, då står den ju liksom uppåt så här. Då vill den ju verkligen neråt. Nu kommer den ju sitta så här, så saker brukar ju falla neråt. Även avgasbandage. Så det borde inte vara världens problem. Vi kanske provar att köra så här. För jag får inte den bättre. Drar jag åt de här mer då kanar den bara ditåt. Ja, inte fan vet jag. Vi provar. Då ska vi prova att montera den här. Och jag har tagit en O-ring. Det sitter en här i nu. Jag hade ju inga som passar mig. Jag har tagit en som är rätt tvärsnitt. Det är en FKM 80. Och alltså att ja, den tål värmen och jag har klippt av den, klippt bort en liten bit och sen har jag superlimmat ihop den bara för att den ska hålla ihop medan jag monterar. Sen förväntar jag mig inte att limmet håller längre. Men den kanske hjälper. Den borde ju hjälpa att hålla tätt.
tills rätt O-ringar kommer. Om vi får ihop det här nu, det vet jag ju inte. Sitter jättebra. Den tar inte i. Det är ganska nära, men den tar inte i. Så det är ganska perfekt skulle jag säga. Och där har vi den. Den här är bara att trycka in hela vägen tills den bottnar. För nu har jag mätt att det ska fungera bra så. Det skulle fungera. Så blir det. Kommer kablarna upp där just bak i kylaren.